så här att vi startar ju hela den här grejen med KD egentligen, Ebba här i stan. Då låg man på 2,1. Idag, senaste mätningen, så såg jag att vi låg på 6%, vilket är fantastiskt. Och det beror ju på att de vill bredda partiet och förändra partiet och föryngra partiet. Och det är det jag tänkte att vi ska försöka göra i Skara också. Dra in dem här, för jag ska inte vara med i politiken, jag är för gammal. Men däremot tycker jag att Skara är värt alltså att göra ett försök att förändra. För det är ju flera som håller på. Vi såg Miljöpartiet gick ut nu och fördömde förhållandet till Socialdemokraterna. För de menar på att det var ingen demokrati, och det är ju precis det som är problemet. Och därför så har jag tagit Tanjo, som jag tycker är en person som skulle kunna föra rätt politik här för KD i stan. Och mycket av de här frågorna som vi avhandlar här, även om det är lokalt, så är det ju sånt som är förankrat i partiet. Jag har ju varit runt nu med Ebba, och jag vet också vad Sara Skyttedal säger. För att hon är ju inne på samma spår precis här. Det här är inga konstiga frågor, men det är väldigt viktigt för Skara, kan jag säga. Och principen för mig i Skara, när jag har diskuterat de här frågorna, det är att hitta förebilder i Sverige. Vilka kommuner har lyckats med olika saker? Och det gäller att bara titta på dem, jag tänkt. Och det är det jag har gjort. Jag hittar en ny nu. Tanums kommun har infört sjukvården. Så att det är öppet på helgerna. Och öppet till om det är 10 eller 12. Och det ska man tvinga de här privata att göra här också. Ja. För att de skickar dem ju till akuten och det blir problem. Mm. Vårdcentralen ska vara öppen mycket mer än vad den har varit. Vad säger du om det? Ja, den ska ju vara nära, det är en primärvård. Precis. Det ska vara tillgängligt för oss, ja, när vi har behov av det. Och det borde vi alltså kunna tvinga dem här, alltså, att gå med på detta. Mm. Det var en fråga som inte jag hade med förut. Nej, jag har faktiskt en också. Va? Jag har också en. En kommun alldeles i närheten som 30 minuter innan kommunfullmäktige sammanträder. Politikerna samlas, de som är väldigt svårt att få fatt på. Fritidspolitiker, de är dina grannar och så vidare. Du ser dem på ICA, men det vill till att få pratstund med dem. Absolut. I Jo kommun, 30 minuter innan fullmäktige börjar, där är politikerna mangrant. Dricker kaffe med dig, du får prata med dem, ställa dina frågor och få svar på dina frågor. Men det är ju enkelt, vardagsnära i Jo kommun. Mm. Nära också. Ja, det är perfekt. När det gäller att titta här. Jag har ju tittat nu på kommun, på kommunikationsavdelningen. Och jag fick en chock när jag fick siffrorna idag. 15 personer jobbar ju där. Mm. Alltså det här är ju inte klokt. Och en person jobbar på näringsliv. Det är ju inte konstigt, vi ligger sist i de här mätningarna på företagsklimatet. Jag har ju också pratat med berörda parter här nu. På de olika delarna. Jag säger så här att mitt förslag är att göra om kommunikationsavdelningen till en företagsdel istället. Att vi satsar på företagen istället och mega. Mm. Och låter vilan dessutom vara en egen värld, så att säga. Så Camilla kan ta hand om den där nere. Nu tänker man anställa en person på det här fantastiska delen av kommunen, kommunikationsavdelningen. Mm. Som inte kan det här egentligen. Eller jag fattar ingenting. Nej, men vi måste ju satsa att titta, hur kan vi komma vidare med företagandet framåt? Vi måste få mer företag till Skara, och de som redan finns här måste känna att de har en koppling in i kommunen. De kan ventilera sina frågor och få stöttning i det som de vill driva framåt. Det är jätteviktigt för Skara att vi får ha till det här. För utan arbetstillfällen och företagare, då står vi oss ganska snabbt lätt. Absolut. Vilan, som du säger, vi måste jobba vidare. Vi måste se hur skulle vi kunna vidareutveckla det från kommunen. Kommunen ska inte skälpa projekt, kommunen ska hjälpa med projekt. Vi måste ge de medlen till Camilla och Vilan att utvecklas och gå vidare. Jag kan inte hela bakgrunden idag, men jag ser att det finns stora möjligheter att göra någonting. Och Camilla är underbar att driva i detta. Ja, jag säger att det är sån hån emot henne att göra på det här sättet. Det är att ta bort hennes entusiasm. Mm. Jag har ju Vårgårda som exempel som fungerar. De är alltid sämst på 10:e plats. Och de konkurrerar ju faktiskt med Alingsås och tar det ena företaget efter andra. Mm. Jag tycker man ska göra studiebesök där. Absolut, studiebesök. Ta hit representanter. Mm. Prata med dem. Diskutera. Vad kan vi göra? Vad kan vi göra unikt för Skara? Vårgårda är en kommun, här har vi andra förutsättningar. Men de sakerna som är bra, det är ju de vi ska använda oss av. Absolut. Vi ska inte titta på det som har gått dåligt.
Nej, precis. Skolan är ju också ett kapitel där som inte fungerar något vidare. Och där säger jag återigen, jag tycker man ska satsa på skolan, utveckla den istället för att lägga ner den. Mm. Handelsgymnasiet på friskolan är ju självklart, tycker jag. Antingen som friskola, jag är väldigt mycket för friskolor, men om det inte funkar i den formen, då skulle vi kunna driva det som en del i katedralskolan. Det finns många olika sätt. Handboll är unikt för området, för Skara. Självklart ska vi jobba med detta. Mm. Nej, men jag tycker man ska utveckla flera linjer på katedral. Och det vill säga, jag hade ju kockar en gång i tiden som jag ville lägga här, men de var inte intresserade utan Vara tog det istället. Och det är så onödigt alltså, för att det finns ju så många som är kopplade till verkliga yrken där man kan få jobb direkt. Precis. Jag bara hörde nu truckutbildningen. Alltså det är ju så många som jobbar, det är ju 500 000 som jobbar som tryckkörare i Sverige. Vilken utbildning, det är ju inte klokt att inte det är på katedralskolan. Skulle absolut kunna finnas. Utan det finns ju övriga Sverige har de det. Jag har en hel... Det som du säger med truckförare i vårt område. Vi har ju flera olika industrier och då måste vi se att de har behov av truckförare. Ja. Vi har flera företag inom livsmedel runt omkring. Vi har stort här i Skara. Det finns behov av truckförare. Det är klart för mattan att vi ska ha en sån utbildning här. Självklart. Nu var vi inne på byggnation också. Jag säger så återigen. Vänersborg bygger 700 lägenheter i år. Skara ligger väl 25-30. Alltså det måste göra någonting åt. Och det är ju, alltså problemet i Skara har ju varit att han vill inte ha konkurrens till Skarabostäder. Och det är ju helt horribelt. Och då bygger vi inget istället. Vad säger du om det? Vi måste ju förbereda, ha det planerat så att långt i förväg, när folk vill bygga i Skara, så ska det finnas möjlighet att göra det. Jag flyttade till Skara för ett år sedan. Var direkt in i byggkön, ville få bygga någonstans. Jag hittade ett par tomter, jag började kolla upp. Jag fick lov med det ena efter det andra. Men tyvärr, kanske framöver på sikt om något år så ska detta bli ett stadsplanerat område. Varför är det inte nu? Det måste ju finnas fler än jag som skulle vilja bygga på andra platser än det som idag är planerat. Vi måste ligga i framkant, vi måste ha planerat. Det finns flera olika, du nämnde en kommun. Götene har ju förberett med gator, avlopp, det är lätt att bygga. Det finns flera kommuner, Lidköping är fantastiskt. Det finns ju i närområdet, det är bara att göra på samma sätt. Därför att när folk vill flytta till Skara, då ska vi vara förberedda på att kunna ta emot dem. Inte låsa fast folk. Nej, jag håller med dig, jag förstår inte att det är så svårt. Sen har jag ju varit inne i det här med konsulter och det är en stor kostnad vi har varje år. De anställer folk med konsulter själv. Allt som vi gör är stort, till och med invigning av skolan så var konsulter. Fast vi hade en hel avdelning. Alltså konsulterna kostar tiotals miljoner med alla felrekryteringar som görs. Det här är ju sanslöst. Jag säger att jag menar, har vi inte personal tillräckligt som klarar att anställa då så de inte fortsätta som chefer så. Vi ska ha kompetent personal till det som behövs. Absolut. Ibland är en konsult det bäst ekonomiska. Men då ska vi också veta att vi får ut det som vi har betalat för. Att vi får tillbaka. Anställer vi någon eller lejer någon som konsult, då vill vi också få ett resultat av den insatta pengen. Är den insatta pengen relevant mot det vi får, då är det bra. Men vi har för många. Det måste ja, vi... Nej, men därför, det här, men jag är ju mest emot att de rekryterar folk till de olika tjänsterna. Och det har ju ofta blivit fel, alltså allt för många gånger. De löste ju ut för 3-4 miljoner, det är inte länge sedan. Ja, men visst är det så. Och det finns mycket bra folk på vår kommun. Absolut. Och ger vi dem bara förutsättningarna att få blomma ut i sina yrkesroller, så kommer det här bli bra. Nej, det får inte vara hemma att man bor i Skara och anses som idiot som inte klarar att jobba i kommunen. Jag menar, nu när man rekryterar en av cheferna så var ju förutsättningen att jag inte skulle bo i Skara. Jag ser det helt, självklart kommer det alltid finnas någon som vi inte kan flytta på, som är tillräckligt bra, som vi inte kan avvara. Men principen måste ju vara att man ska bo i Skara så mycket som möjligt. Vi ska försöka nå det. Det är absolut en önskan. Jag fläckar inte vi... nå fullt ut, det vet jag också. Sen är det viktigaste att vi har kompetens. Absolut. Och skulle de sen råka bo i Lidköping så må väl det vara hänt. Det finns kompetent folk även i Lidköping. Absolut. Men alltså det har ju blivit så fel för att de har inte varit så kompetenta de här olika man annanstans. Jag menar, vi har ju sparkat både inom skolan och kultursektorn och så vidare. Och flera har slutat självmant. Jag förstår inte det här med den typen av konsult. Men det är ju en annan sak. Vi måste ju kravställa på den här personalen vi har. Ja. Sen har jag ju min favorit. Det är ju maten till de äldre. Mm. Jag tycker det är bedrövligt att de ska behöva äta den dåliga maten som finns idag.
Och klarar inte centralköket att göra det, då måste man hitta andra lösningar som man har gjort i Östersund. Östersund är fantastiskt. De börjar med 10% och så gick de uppåt och till slut är det 100% som man köper det. Man har en matsedel, folk får beställa och det görs av de olika restaurangerna i kommunen. Ja. Och framförallt har det skapat mer arbetstillfällen. Det har skapat nya jobb i Östersunds kommun genom det att dra igång det här projektet. Så att LOV, lagen om valfrihet, den ska gälla även inom maten, distributionen på det. Ja, det är bra. Nej, men jag säger att det är skandal att de äldre, att man struntar i vad de tycker. Sen är det en bit som jag tycker är, det är bra att man utvecklar handel här och nya områden som man gör. Men det är också viktigt att vi ser till att handel i Skara i mitten centrum får möjligheter att få parkeringsplatser åtminstone. Annars har man ingen chans. Måste gå lätt att parkera oavsett var du ska handla. Om det är ute på köpcentrumerna eller om det är inne i centrum. Kommer du med en släpkärra för att handla en stor sak, måste det finnas en bra parkering så du kan komma in med en släpkärra. Mm. Det måste finnas tid att handla också. Parkering, du måste få längre tid att kunna stå på en parkeringsplats. Mm. Ska du gå till frissan och fixa håret? Både du och jag kanske skulle behöva fixa lite med... Ja, det vet jag inte, men du är snygg ändå. Men... att få tid, att hinna uträtta sina ärenden, inte känna sig stressad när man går på stan. Du ska kunna vara avslappnad, gå runt ner i centrum i Skara, handla, fika. Det ska inte vara parkeringsplatsen som gör dig stressad, inte göra din inköp i centrum. Det är vansinne. Ja, jag tycker ju att vi har i Vänersborg till exempel har vi parkeringsskiva och det fungerar alldeles utmärkt. Så jag bara tar det här, det kan vara viktigt. Hallå Bert, det var jag som ringde. Du, vi ska ha färgade tak ska det vara. Och sen ska det vara skorstenar på dem också, du vet, som man sätter på. Ja. Ja, har du skissat någonting än eller? Ja, det är bra. Ring mig då när du är på väg så tittar jag. Då skickar du dig lite grejer när du har kommit en bit. Bra, hej då. Det var en designer som jag anlitat för att rita Pippis hus och snickarbo. Mot en fantasi. Ja, vad ska vi gå vidare med här? Handels stadskärna tycker jag är jätteviktigt att den inte är helt dör. Alltså, för det skulle vara hemskt alltså att handel dog helt. Barnomsorgen har du varit inne på? Ja. Vad har du där? Barngrupperna, framförallt 1-3 år. Inte större barngrupper än 12 barn per grupp. Det måste finnas en lugn, det måste finnas en harmoni. Vi har fantastiska förskollärare i Skara. Vi måste också ge dem mera resurser, mera redskap att sköta om detta. Barnen är så viktiga så det är värt detta. Förskollärarna, fritidspedagogerna, vi måste vara med där. Men sen även, jag kallar det fortfarande för dagmammor. Jag är så pass gammal så jag tar mig rätten att göra det. Mm. Jag tycker absolut att dagbarnvårdarna är en omsorgsform som är värd för en del familjer att satsa på. Det är jätteviktigt. Det skapar lugn, det skapar harmoni. Det här är komplement till varandra. De är inte mot varandra. Ja, nej, men det är helt rätt. Vad vi har varit inne på här nu, så ser jag om det är något mer som jag har glömt som vi inte... Ja, vid samma punkt tror jag. Ja, det är nästan i stort sett. Det är väl något som jag... Kanske det här med nämnderna finns ju exempel på i Ulricehamn där man har dratt ihop en del. Man har gjort utskott istället och så vidare. Jag vet inte om det är något som går hem i Skara, men det har funkat i Ulricehamn. Ulricehamn har funkat. Det finns andra kommuner där det inte har funkat lika bra. Jag tror absolut att vi kan göra det effektivare. Att vi effektiviserar nämndsarbetena. Som kommuninvånare så är det är viktigt med vår demokrati. Demokrati måste få ta tid. Alla måste ha möjlighet att säga sitt. Men som kommuninvånare väntar du också på ett beslut. Det får inte bli långbänk. Vi ska ju inte ha byråkrati. Det är det viktigaste. Vi ska ha demokrati. Det finns massor att se över i nämndsarbetena. Alltså jag borde de ju ha kunna ha en dialog också med någon. De får inte tag i någon idag. Alltså de vet inte vem de ska vända sig till överhuvudtaget. Och det tror jag är jätteviktigt att man då har möjligheten att nå de här människorna. En kommunal borgmästare. Ja. Ett ansikte utåt som är lätt att få tag på. En person som inte sitter politiskt bakbunden utan som jag som kommuninvånare har förtroende för, som jag kan vända mig, ställa frågor, jag har en idé och så vidare och så vidare. Det är inrätta en tjänst. Visst, vi har en kommundirektör, men han har 1000 andra saker, eller hon, men just nu är det han.
har 1000 andra saker att sköta som är rent för kommunen. Detta ska vara någon som finns och tar upp, fångar bollarna från oss kommuninvånare. Jag tänker på Erik Kirje Andersson en gång i tiden. Han fanns i stan. Mm. Alla visste vem han var. Alla kunde prata med honom och säga att nu funkar inte det. Ja, det ska jag fixa och så vidare. Gjorde han. Ja. Det finns ingen sån idag. Nej. Vi vet inte vilka det är som går. Jag tror de gick ut och kollade här och visade ansiktena på de här människorna som bestämmer. Jag tror inte de känner till en enda. Redan gjort. Jag gjorde Skara-tidningen här om veckan, ja. Förra veckan. Ja, ja, det var ju inget 100% resultat. Nej. Men vilka kollade de då med? Vilka var det som de... Gick ut på stan, frågade folk. Ja. Jättebra reportage. Ja. Ja, men de är på alerten tycker jag, Skara-tidningen. Ja, det är bra. Ja, det måste jag säga, men de får skit för det. Ja, men vi ska uppmuntra dem när de gör bra så. Absolut. Jag hade ju en anmälan också som jag tycker är viktig, och det är vänorts. Jag har redan lämnat in den. Mm. Vänortsresorna har ju varit en fullständig katastrof, socialt säger folk, och det vill jag veta om det är sant. Finns det misstanke om det så måste det utredas. Det borde det göra det. Ja. Och sen är det alltid bra att revidera och titta på, har vi rätt vänort idag? Vad ger det oss för tillfället? Precis. Ska vi byta? Finns det någon annan kommun eller vänort som vi kan utveckla ett samarbete med som gör att vi går in i nästa fas och lyfter Skara ändå mer? Mm. Så att vi måste hela tiden vara pigga på att ifrågasätta de beslut vi har tagit. Och finns det något nytt steg att göra? Det finns ett annat ifrågasättande också just nu. Det är ju Stureplan som jag tycker är en fantastisk anläggning. Men det finns hur det går till där alltså idag på olika sätt. Och det tycker jag man borde utreda, för att en del kommer en förslag att lägga ner det helt. Nej. Och det hade ju varit katastrof. Ja. Utan i sådana fall är det, om vi ska tillföra mer medel, det måste vi titta på. Vi måste ju få en utvärdering av Stureplan. Jag ska åka dit på måndag kväll. Kristdemokraterna ska dit och få sitt studiebesök. Få information om hur det funkar och så vidare. Därför att bara sitta och tro saker, det är ingen idé. Nej, vi måste dit inte. Och titta, se vad fungerar bra. Bra, då utvecklar vi det vidare. Det som inte fungerar bra, då gör vi det på något annat sätt. Mm. Men det är viktigt, ja, att det är så, men det, man måste kolla. Vi måste ha fritidsgårdar i kommunen för att möta våra ungdomar. Absolut. Och framförallt så måste vi hitta och belysa de platserna som är inte bra för våra ungdomar. Därför så kommer handel med narkotika, det finns gängkriminalitet i Skara, det är ingen hemlighet, det finns överallt, men även här, och det får vi inte blunda för. Men vi måste också satsa resurser på att hitta de här platserna, att belysa dem, så att inte våra ungdomar fastnar här i den här skit. Det är våra ungdomar värda. Jag tycker att man skulle ha kameraövervakning på de ställen vi vet det förekommer saker och ting. Då körde man bort dem till slut. Det är likadant med försörjningsstöd. Att ställa krav på att man måste tillföra någonting till kommunen om kommunen har behov av det. Det vill säga att man utför något jobb. Det kan vara vad som helst. Men att man inte bara kan neka till sådana jobb, det tycker jag är viktigt. Man måste börja ställa krav. Och jag var i Ullared igår och pratade med Boris där. Och de har ju problem med stölder naturligtvis. Tyvärr var det 90% invandrare som gjorde stölder. Och jag borde säga så här att ja, jag kan förstå det samtidigt också, att det blir dem. För de sitter där med dåliga förutsättningar i Sverige. Vi sätter dem i lägenheter, 20 man, de har inga inkomster och så vidare. Då blir det kriminalitet på den här nivån. Ja, kanske. Och sen finns det nog en grej att du får en spänning i vardagen, för det händer inte ett skit annars. Nej, precis. Nej, det är tråkigt att de inte har insett att vi är ansvariga för detta faktiskt. Och inte tar tag i det här problemet. Sen har jag en del riksfrågor som jag körde med retron när vi var i Djursholm här. Retron Sara. Sara Fittedal. Ja, Sara gör ju en personuralskampanj också, det vet du kanske, va? Nej. Vi var inne på någonting som vi var helt överens på. Det var ju donationen, organdonationen. Mm. För att det är ju så, vi måste ju säga ja idag. Och det är mycket, mycket mer komplicerat. Istället för att folk skulle säga nej. Då skulle vi få de här 2500 som behöver de organen idag klara sig. Enligt alla. Vi var inne på en annan fråga. Det var matsvinnet. Att agera emot matsvinnet. Att, det är ju över 30% idag. Alltså det är så många miljarder som många år inte tänker på det ens. Läste någonstans att var femte kasse som bärs ut från ICA blir slängd. Ja.
Jag har inte källgranskat det, men, ja, men det är jag tror mycket väl på den siffran. Och det är även skolköken gör samma sak. De har ingen strategi för att spara grejer. Och det är ofta byråkrati i det hela, regelverk som är idiotiska, köttfärs som är på väg att gå ut och man får inte frysa det och göra om det till billigare vara. Mm-hmm. Alltså det är helt ofattbart det här. Tullen är också en sån här viktig. Så när vi åker ut med bilar och all stöldgods, och det gör ju att vi får försäkringar som inte fungerar. Mm. Vi kommer inte få försäkringar på vissa grejer till slut. Inte om du håller på så, nej. Nej. Det var vi ganska överens om faktiskt. Vi var ju många frågor vi tog upp, men det är ju några. Mm. Men det kan inte vi göra någonting åt i Skara, utan Skara är ju väldigt viktigt att se till att det kommer på fötterna. Ja, och det finns mycket vi kan göra här. Ja. Och det finns mycket bra, det ska vi inte säga. Ja, absolut. Förutsättningen är kanon i Skara. Vi ligger rätt och det är bra folk här. Ja. Och det är lite grann min grundtanke när jag engagerar mig politiskt här i Skara. Jag trivs bra här. Det känns som det är hemma i Skara. Och det är den känslan jag vill förmedla till alla som bor här. Eller som kommer och tittar på möjligheten att flytta hit. Att det ska kännas hemma här i Skara. Du ska känna dig trygg. Ja, jag tycker du ska känna att det finns en bra barnomsorg, bra äldreomsorg, bra skola. Det du behöver köpa för att klara din dag, det ska vara hemma. Men jag tycker att hon tog poängen, den här Malin i Miljöpartiet. Det är inget fel på Skara, det är bara ledningen som är fel på. Jo, men hon sa ju som det var. Att det gick tyvärr inte samarbeta med ledningen. Nej. Det var inget fel på Socialdemokraterna eller så. Precis. Men är det fel ledare så blir allt fel. Ja. Nej, och demokratiarbete, det är jätteviktigt. Ja. För det är demokrati vi ska ha, inte byråkrati. Nej, jag vet inte. Personalen har ju varit förtvivlade på förvaltningen. De får ju inte säga någonting idag. Jag sitter själv med, så jag ser ju det här i Mega. Jag sitter ju i Megastyrelse. Bara den här skylten som vi satt upp för 6 år sedan. Som motarbetades direkt av kommunalrådet. Nu har vi tagit ett beslut och nu kommer det ta 2 år till. Mm. En skylt som alla kommuner har. Mm. Men som var helt förbjudet idag. Och det fanns en kille som sätter upp såna här skyltar. Både i Falköping och vid Travet. Men det gick inte an lite hand. Utan det skulle styras ut av kommunikationsavdelningen. Mm. Och det är bara en maktfråga. Det är frågan om att vi bestämmer vad som den här ska innehålla. Det går att sätta regler på det. Ja, det är väl inte så svårt. Det är bara att göra en upphandling. Ja, ja, det är så dumt. Så. Det är sånt som görs inom företag varenda dag. Ja, precis. Så det är inga konstigheter. Vill man ha en skylt och tycker att det är värt pengen, gör en upphandling, ta in offerter och sen ser man vilket förslag är det som uppfyller de kraven vi har. Ja. Nej, jag tycker att den privata skulle fått det här ifrån början. Istället för kommunen skulle hålla på att råda med det. För att jag tror inte på att de klarar det bra. Om det är kommun eller om det är privat, det viktigaste är att det blir skylten och att det blir kostnadseffektivt för oss som bor i Skara. Vi ska inte bli blåsta av pengar, vare sig det är privat eller kommunal sektor. Utan det... Då säger jag så här, att om ni ska få en förändring i Skara och få igenom det här som Tanja har pratat om, då är det bara att kryssa honom. Han finns på KDS naturligtvis. KD kallas KDS, det. KDS var länge sedan. Nej, KDS är länge sedan. Finns på KD. Men de har legat lite efter i Skara, så jag trodde till och med att de har behållit det namnet. Det är ju så här att politikerna pratar ofta om att vi ska föryngra, vi ska göra grejer och vi ska ha personval. Men när det kommer dit, då är man inte lika intresserad. Men nu gör vi lite revolt här i stan med Tanjo här i spetsen. Att vi ser till att göra både saker och konkurrera, föryngra och förändra politiken. Det är bra. Det gör bra. Ja. Då får vi se om vi kan, vad som händer i valet. Det är spännande. Ja. Men som sagt, glöm inte att kryssa Tanjo här nu. För då kommer ni få en kraft som försöker att förändra. Och vi har förankrat, jag har förankrat och jag ser säkert att Tanjo har gjort det också. Med de andra partierna som vi kan samarbeta med. De är med på noterna att göra en förändring i Skara till det bättre. Och titta på de bra förebilderna och införa i Skara. Vi bör titta på allt själva. Precis. Vi har förutsättningarna. Mm. Det är bara att vi ska se till att ta tag i dem och göra det. Bra, tack. Tack så mycket.